Hallå allihopa, välkomna tillbaka till en ny del av 90GQ. Vi kom precis fram till den här staden, eller byn, eller village, eller vad vi ska kalla den. Och vi hade tänkt testa det nya eventet som är här. Vi kommer inte göra det än riktigt för att vi måste samla på oss lite saker först. Jag vill utforska lite vad som finns här runt omkring. Det finns ju hästar här, så skulle vi få ta på oss typ en sadel. Så skulle vi kunna faktiskt skaffa oss en liten häst. Har vi utforskat det här huset? Jag tycker bara inte känner igen det. Ja, det har vi. Okej. Okay. Jag vill bara åka runt här lite. Bara scouta runt. Bara liksom hur läget ser ut här. Om vi kan hitta något spännande runt omkring här. Jag har inte ens en aning vilket håll jag kommer ifrån. Är det samma village? Nej, det är inte samma village. What? Skojar du det? Vi hittar en till village precis på vid. Va? Okej, okay, ja, vi utforskar det här villagen där. Se om vi kan hitta något. Oh, kolla de husen där uppe. Det ser nästan mäktigt ut. Ofta man kan hitta sådana här. Bäst att kolla igenom. Att det inte finns några nya kistor i de här husen. Det är coolt man kan hitta sådana här. Det där såg lite konstigt ut. Ja, det ska nog vara så, tror jag. Och jag älskar ändå de här nya husen ändå för att det är så kul med lite mer variation. Alltså, de husen ser ju så mäktiga ut där uppe. Jag måste kolla hur långt ifrån det är sen mellan dem. Väldigt konstig mark här, men okej. Okay. Det ser coolt med de klockorna där. Och här är också det nya blocket här, kompostsakerna. Jag vill kolla här borta, här lite sån här grejer. Vi har ju lite emeralds, okej, tre har vi. Men vi skulle kunna försöka trada lite också. Vill du prata med mig? Nej, det vill du inte. Är det inga djur i det här? Vi har faktiskt vet att vi skulle kunna lura in den här grisen. Kom här, kom här. Inte vet man... Är det äpplen? Nej, vänta, äpplen, det är ingen häst. Morötter. Såja, kom se. Så har vi ett djur här inne. Men det här stället var ju coolt ändå. Lite udda block. Lite udda mark här, men vi kan fixa det. Ja, som sagt. Jag vet inte riktigt vad de gjorde där uppe och byggde mark, men... Vill inte... Du då? Okej, du vill. 20 för en emerald. Vi har bara 8 av er. Potatis ska jag faktiskt ta. Oj, nu fick jag en sån där tupp eller vad man ska kalla. Vi tar en emerald där. Så vi ska samla upp så mycket emerald som möjligt för att se hur mycket vi kan trade sen. Om vi får en ny... Okej, vi kollar igenom resten av husen här. Det finns en iron golem här. Han kommer säkert vara till bra nytta. Är det där nere? Kan ni ens komma upp där? Okej, vänta, vi måste rädda dem här. Vi behöver block. Tror att jag tog med mig min spade, eller en sån lite sämre spade i alla fall. Jag har en liten trappa här så ni kan komma upp. Jaina! Säljer du någonting? Ja, det gör du. En sån här skulle man vilja ha haft hemma hos sig. 32 Rotten Flesh. Jag har massvis med Rotten Flesh.
Va? Är den lama? Ah, okej, okay, fan. Jag tänkte om det var den här nya Wandering Trader-saken. Nej, du vill inte hjälpa oss med. Jag träffade faktiskt på en sån wandering trader sak häromdagen när jag spelade, när jag höll på med ett projekt, och den skrämde livet ur mig. Okej, okay, vi försöker i alla fall ta oss upp här, för det var lite fler hus här uppe. Så coolt ändå liksom. De här husen var mäktiga, så alltså, som är här uppe på kullen. Vilken bra utsikt han måste ha. Kolla den här utsikten alltså. Den som bor här, han lever i lyx alltså. Kolla här huset också. Och här är den jag blockade av Stonecutter. Jag antar att man måste kunna crafta dem sen va. Känns lite taskigt att sno dem. Åh, det är ett till hus här uppe. Ingen kista där, okej. Okay. Nu tror jag kollat igenom alla, va? Det ska kunna... Alltså, kolla de här bergen. Kolla de här bergen också! Här ska jag göra någonting, alltså. Här, koordinater. De här koordinaterna sparar vi ner. Här måste jag göra... Kolla de här bergen, alltså. Jag kan inte göra en egen säng just nu, så vi får hitta ett hus. Där vi får låna någons säng, tänker jag mig. Oj. De kan sova i sängen nu till och med. Är som sover i detta huset? Åh, oh, det är ingen som sover. My now. Kraften crashed hard. Då vet vi det, att här sover vi just nu, tillfälligt. Vi ska bygga ett eget hus sen, ska vi göra. Jag tänker mig att vi ska... Vad är det jag behöver? Jag behöver en pilbåge. Gärna skulle jag behöva ha den enchantad dock. Så om jag kan få tag... Jaha, obsidian här. Så kan jag på något sätt få tag på diamonds. Så skulle det vara bra. Tja! Okej, du vill inte ens prata med det. Och det här var nice om vi hittade en sadel så vi kan få en häst också. Men jag tänker att vi ska... finns det någon här som... vi får gräva lite sten för att göra. Vad hade vi i minen någonstans? Men jag var nere. Här ser det ut som att det är någonting. Nej, det var inte. Här är minen. Jag tänker mig att vi ska gå långt ner. Och gräva oss ner till diamond-nivå. Bara för att få ta på ett enchantment table. Sen visserligen skulle vi behöva böcker. Det kan bli lite jobbigt. Jag får nog... Nej, just det. Jag har inte Optifine. Jag får hålla den så och sätta ut den. Jag har lava. Och det brukar ibland betyda... diamant. Lite rädd för att... Jag har inte sett... något monster på ett tag. Bara rädd att de ska... Oh, hello! Frågan är hur mycket det här kan vara dock. Det känns inte som att det kommer mycket diamant precis. Jag är lite rädd för att det är bara en. Men vi provar. Oh, nej! Jag trodde inte det var lava under, skämtar du? Jag får bara hoppas att det finns någon till här runt omkring. Skämtar du med mig? När vi ändå hittade diamant så snabbt ändå.
Ja, vi får bara leta vidare. Jag är väldigt förvånad över fortfarande att... Oh, här har vi sån också. Jag är väldigt förvånad över att vi inte har hittat några monster. Jag får lite sten. Oj. Åh, lite jobbigt när jag inte har... Precis lika, vi kan ju ta... Tre härifrån. Okej. Vi har en workbench först. Så... måste jag pinna... Vänta, vi gör såhär. Vi har en ugn först. Släng in det där, så. Så kan vi... gör oss en iron, både iron pickaxe men även iron yxa. Tycker det är konstigt att vi inte hittar den här monster riktigt. Det känns så dött här. Det är så inga tecken av monster alls. Mm. Det är typ dött. Jag har spindlar. Åh, det är sådana spindlar också. Curse. Ja, för den boken. Den här vill jag ju definitivt ha. Ge mig 27 anledningar till varför jag ska ta upp den här boken. Bröd kan vi ta. Lapis kan vi också ta, för det kommer vi behöva. Till enchanting sen. Guldäpple kan vara bra till fighten sen. Bröd. Ah. Jag tror vi går och förstör den här spanen faktiskt. För vi vill inte att den ska förstöra. Att vi ska dö av den, rätt sagt. Okej, så monster funkar ändå. De finns där. Bara fattar inte hur det är så dött här. När man går ner i sådana här gruvor så vill man ju hitta liksom die... Oh! På tal om diamonds. Nice. Vi kan kasta ut guldet, byxorna, hjälmen. Inte för att jag behöver så mycket utrymme för de här diamanterna, men 10 diamanter då. Sweet. Drömmen nu skulle ju vara en sadel också. Det är det enda. Nej, det ser inte ljus ut med sadeln faktiskt. Den... jag tror helt enkelt vi får skita i den. Det... ja. Vi provar en kista till. Hittar vi inte en sadel där då... då ger vi nog upp, tror jag. Jag tror vi ska försöka hitta tillbaka. Nej, okej. Okay. Här. Här har vi sista kistan. Sista kistan. Det där var jobbigt. Okej. Okay. Ligger en sadel här eller inte? Okej, okay, vi öppnar.